Det fanns en gång en ö. Det fanns en gång ett folk som levde där, av vad havet och skogarna gav. Det fanns en tid när allt var ett, när alla trodde på samma Gud och levde som en familj under ett tak. De arbetade sida vid sida, från att solen gick upp över bergen tills den sjönk i havet. De fruktade sin Gud och offrade till honom. Där fanns mäktiga jägare, där fanns de som fångade stora fiskar, de som tämjde örnar och de som talade med träden. På kvällarna samlades man kring eldar och berättade historier. Man berättade om ett grymt folk, om en svart diamant och ett par röda ögon. Man berättade om människor som försvunnit. Det fanns en gång en tid när barnen var barn. Det fanns en gång ett paradis. Det fanns en gång en ö. Jag försökte leta upp människor, men den enda jag hittade var en ensam pojke och han bor med mig nu. Men det är något konstigt med honom, med hans ögon. Det har gått 3 fruktansvärda månader. Många dör av svält och har ingen mat att äta. Tack och lov så överlever den lilla flickan. Jag lägger all min kraft för att hitta en varm plats där vi kan bo. Först tror jag att allt bara var en dröm, men det är det inte. Mamma, de röda ögonen har ätit alla små barnen och många människor har lämnat ön. Mamma, jag hörde en konstig berättelse från människorna som bor här. De berättade att det är min fars fel, att han varit uppe i bergen och jagat en stor varg och av misstag skjutit hans ungar. Att det är det som gjorde honom galen. Är det sant? Vi kan inte sova på nätterna. Vi vet inte om det är vattnet som donar eller om det är han. Livet är inte de dagar som har gått, utan de dagar som man minns. Och alla minns natten när de röda ögonen sprang mellan oss. Och plötsligt började barnen försvinna. En efter en. Igår försökte vi locka honom med kött. Allt kött som vi hade la vi ut. Men han vet vad vi vill. Noah sa att han är riktigt stor, med långt hår som täcker hela hans kropp. Och andra att han har långa naglar. Men jag har inte sett något. Inget annat än de röda ögonen. Fulla av hat och sorg. Två månader har gått sedan vi såg honom. Vi försöker glömma, men det är svårt.
Imorgon ska vi gå i grupper för att leta efter mat. Vi orkar inte mer, vi måste gå ut och få slut på detta. Det funkar inte sådär, vi har inget käk, ingenting. Vi måste klara oss. Men kan vi inte bara stanna här? Vi kommer dö här inne. Vi har inget käk, ingenting. Tänk så vi blir inlåsta. Alla, vi är hungriga och vi har inget att äta. Men vi kommer ändå dö. Jag vet inte. Jag är inte säker. Du måste följa med. Vi kan inte lämna det här. Det är bättre att gå tillsammans. Ja, men jag är rädd att vara här ensam, så jag följer med. Vi går nu. Ja, vi går. Saknar henne. Och saknar allt vi brukade göra. Här gör jag ingenting. Väntar liksom på att döden ska komma och ta mig. Mamma, jag är rädd. Jag minns inte att jag gjort något fel för att Gud ska straffa mig så här. Ibland tänker jag att jag ska gå själv och döda honom. Med bara mina händer. Men jag är för svag. Allt vi kan göra är att vänta och vänta. Hoppas att leva. Tills vi ses igen. Jag minns när min syster brukade fläta mitt hår. Jag minns när jag fick en docka från min pappa. Jag minns så glada vi var när min lillebror föddes. Det finns en varg där ute och den äter barn. Allt du fruktat är sant. Allt jag är rädd för finns på riktigt. Nu ska jag berätta vad som har hänt med mig. Jag var med min vän Tiba. Plötsligt hörde vi ett illande. Månen lyste, som på en skräckfilm. Då hörde jag en röst. Nu är det din tur. Jag förstod direkt att han var ute efter mig. Inte efter Tiba. Så jag bad Tiba att gå innan han ändrade sig. Hon lämnade mig med den vilda som kom allt närmare. Jag var mycket rädd. Allt jag kunde göra var att springa. Aldrig hade jag sprungit så fort. Men han var ändå snabbare. Och hans ögon var blodtörstiga. Jag kom ut på en jättestenbro. Jag insåg att min enda chans var att hoppa. När jag hoppade så slek en kvinna på andra sidan mitt namn. Det var min mamma. Min mamma. Det var den sista gången jag hörde hennes röst. När jag öppnade mina ögon var allting vitt. Det luktade medicin. De hade räddat mig. Men var finns min mamma? Hur kunde hon lämna mig ensam med de vilda människorna? Jag kan inte skilja längre på om det är ett djur eller en människa. Jag känner mig ensam i den här världen och jag vet inte om de röda ögonen kommer att lämna mig i fred. Jag gråter varje natt tills jag somnar och kan inte sluta tänka på min mamma. Tänk om hon är död nu. Då kommer jag att hämnas med mina egna händer.
alla föräldrar hade dött. Vi var bara ungdomar och småbarn där inne. Vi försöker att hitta mat för alla, men det fanns inte. I morse gick vi ut, då började taket rasa ner på oss. Det var några barn där inne kvar. Jag vände sig för att ta ut dem, men jag hann inte eftersom taket rasade ner på dem. Jag sitter och tittar på taket och tänker, vad gör jag här? Vad gjorde de barn som dött idag för att känna det? Vi hittade ett gammalt hus som var fyllt av vatten och grejer som förstörs. Vi gick in, det var två vuxna som död på golvet och en tjej som sitter med sin lillebror bredvid sig. Jag gick fram till henne och frågade henne, vad har hänt här? Men hon sa, jag hörde min mamma skrek sen hon sov. Så hon frågade mig, när ska hon vakna? Jag grät och kramade henne och jag sa till henne, kom med oss. Jag ska vara din stora syster. Mina kompisar, jag och hans bror, hittade en gammal båt. De ville fly därifrån. Jag sa till dem, vänta, vattnet är inte lugnt än. Men de hörde inte mig. De gick in i vattnet och där efter några sekunder, två pojkarna dött. Vi gick tillbaka till huset där vi hittade mat där. Alla började plocka. Jag skrek med min allra högsta röst. Sluta! Alla lyssnade på mig. Vi delade maten ut. Så kom kvällen och där alla sov. Det var lugnt, men son lyssnade på vattnets röst. Jag vet inte vad jag känner mig. Rädd, ledsen, arg. Jag vet inte vad jag känner. Jag minns när jag tappade min första tand. Jag minns mormors fina leende. Jag minns när vi åkte karuseller med mina vänner och hade så kul. Hur kom man på det? Här sitter alla och väntar på hjälp. Vi har överlevt efter den här katastrofen. Huset vi sitter i ligger på en backe. Och det enda som vi ser från fönstret är vatten och stora höga träd. Men vi vet inte exakt var vi är någonstans. Och här sitter Lasse, Linda, Sara och Adam. Vi försöker filma situationen som vi är. Stäng av det. Dag 4. Vi har hittat lite bröd och vatten och vi har delat den lika. Lasse har blivit sjuk och vi vet inte hur ska vi hjälpa honom. Var lite tyst och sova. Dag 9. Lasse är borta nu. Han dog och vi kan inte rädda honom. Det är säkert alla vi kommer att dö också. Det är bättre att vi sticker härifrån. Vad ska vi göra här? Ingen kommer att komma ut. Vi bara går någonstans, sen kanske vi ser någon på vägen som hjälper oss. Nej, det är bättre att stanna här. Jag är helt säker att någon kommer att hjälpa oss.
Ja, det känns så. Dag 15. När vi vågnade i morse hittade vi inte Adam. Vi har varit ute och letat efter honom. Men allt vad vi har hittat är spår. Spår av blodet som slutar vid vattnet. Linda, Helen. Vi har inte ätit i flera dagar. Dag 17. Sara har också dött av hunger. Här ligger hon. Jag vet inte hur ska jag leva utan sällskap. Jag har bestämt mig att lägga kameran och filmer som vi har filmat i en väska och skicka upp den. Jag hoppas att någon ska hitta den och komma och hjälpa mig. Jag är rädd, trött. Kom och hjälp mig. Kom och ta sig in. Då ska vi få hjälp. Första gången vi var sju. Och nu är vi fem. Det var inte de röda ögonen. Det var den här lilla flickan som behövde vår hjälp. Tack för att ni släppte in mig. Oh, det finns massor av döda människor där ute. Vadå? Min pappa. Vad är med din pappa? Det var hans fel. Jag hörde en konstig berättelse från människorna där. De berättade att det var hans fel för han gick upp i berget och jagade i en stor varg. Och av misstag sköt han hans hunger och det är därför han är arg och han försöker döda oss. Då är de röda ögonen ute efter dig. Då är det de ska döda dig. Ja, men vad ska jag göra? Det är hennes fel. Det var vårt fel vi släppte henne. Jag tycker du borde gå här. Ja. Nej, jag tycker du borde gå här. Nej, ska jag gå här? Jag är härifrån och jag snackar inget dum härifrån. Jag vill inte lösa mig. Ja, kom! Nu tar du mig. Vi har varit ute och letat efter våra kompisar. Men vi har inte hittat dem. Vi har hittat bara blod. Säkert det är de där röda ögonen som har dödat dem. Vi är så livrädda från de röda ögonen. Hoppas att de kommer tillbaka. Hoppas de tror att alla hade gått ut. Och att ingen finns kvar här. För flera timmar sen gick resten av tjejerna för att leta efter mat. Men de kom inte tillbaka. Helt säkert att de blev döda också. Vi kan inte sova på nätterna. Vi vet inte om det är vattnet som donar eller om det är han. Det har gått 3 fruktansvärda månader. Många dör av svält och har ingen mat att äta. Igår försökte vi locka honom med kött. Alla fäder har dött. De röda ögonen har ätit alla små barnen. Jag kan inte skilja längre på om det är ett djur eller en människa. En tjej som sitter med sin lilla bror bredvid sig. Jag gick fram till henne och frågade henne vad har hänt här. Men mamma, jag hörde en konstig berättelse från människorna som bor här. De berättade att det är min fars fel. Att han varit uppe i bergen och jagat en stor varg. Och av misstag skjutit hans unge. Att det är det som gjorde honom galen. Jag
har bestämt mig att lägga kameran och filmer som vi har filmat i en väska och skicka upp den. Jag hoppas att någon ska... Det var hans fel, för han gick upp i berget och jagade en stor varg. Och av misstag sköt han hans unge. Och det är därför han är arg och han försöker döda oss. Är du Linda?